Jag jobbar som yrkesarbetare inom mark sedan 8 år tillbaka. Det är ett yrke jag trivs väldigt bra med. Det är nästan inte en enda dag som jag har ångrat att jag började med det här jobbet. Jag började inom byggbranschen som byggstädare och jobbat upp mig till där jag är idag.